Nu är vi på väg. Var är du någonstans? Vi är på Geary Street. Ja. På väg till hotellet. Här hittar vi en riktig matbutik till slut. Mataffär. Till slut hittar vi en matbutik. Ja, idag var det varmt då. Idag var det varmt för första gången. Ja. Historien. Pizzat var inte öppet. Var inte de har staff meeting till klockan 12.30. I skatepark. De håller på skater. Här skulle vi ta med oss inlines. Ja, här får vi åka. Här får vi åka, Enis. Ja, nästa gång tar vi med oss det. De har bara goda saker. Är det inte Giovanni? Ja, kanske. Det måste vara. Ja, oh, vart är vi på väg nu då? Ja, nu är vi på väg till stranden. Stranden. Sportaffären. Ja. Ser du hur snabbt molnen rör sig? Ja, jättesnabbt. Man hinner knappt se dem, ja, så är det kyl. Ja, cool. Ja. Vad ser du? Vad ska du göra? Vad heter det? Fötterna där? Ja. Oj, ja. Värsta övningen. Vad ska du göra nu då? Jag ville komma upp. Ja, vart då? Där. Jaha, ja, men du kan gunga dig dit kanske. Det där klarar du lätt. Det där klarar du lätt. Nu snurras det här. Det var inte så svårt. Oj, nej, nej. Ringarna. Nu kör vi. Nu vänder vi. Jättebra, Enes. Där kan du vara kvar. En. Så här ser det ut här i San Francisco. Ja. Vid... där, efter 5 mils vandring. Jag är äntligen framme vid Sports Basement. Jag har gått till om halva San Francisco här. Vi är helt förstörda. Fattar. Äntligen. Nu måste vi hitta toalett. Toalett. Ja. Om vi hittar några kläder här, då är Då finns det inga kläder. Ja. Och så måste du ha skytt i inlines. Jag måste ha skytt i inlines, annars om jag ramlar, ja, går inte. Nu är det aldrig. Ja. Vad vackra är den ens. Den är coola. Går det bra att gå här eller? Går det bra? Ja, går det att gå upp här ens? Det är en vanlig gata här. Här går vi. Liten uppförsbacke kanske. Ja. Nu bestämmer. Den blir... Nej, här är iMac. IMAX. Det finns här också. Det finns här också. We have a move! We have a move! Oj, nu. Nu ska det ätas. Nu ligger den på sidan. Nu ska vi se första intrycket då. Första intrycket. Det är ingen McDonald's. Det finns någonting som är bra här. Är det bra? Ja, på riktigt. Det är det bra? Nej. Det blir lättare om jag höjer på resistans. Ja. Ja. Och har jag på något? Ja. Andra bak också eller? Ja, ah, där, ja, där är det. Det är inte så trevliga. Så DPM har rätt i att det är lite för mycket is i de här ice coffee. Kan vi se lätt här. Bara is. Okej, okay, vi är tillbaks. Ja. Nu är bara köra. Nu ska vi åka en runda till här. Ja. Idag är en fin dag, eller? Ja, jättefin dag. Riktigt fint. Ja. Jag har tur med vädret. Det blåser lite. Ja. Här kan man köpa grönsaker och grejer. Ja, det kan man säkert köpa. Billigt. Avokado kanske.
Idag så ska vi försöka hitta Jan. Vi är på jakt efter Jan. Nu var det lite för varmt här, eller hur? Ja, jättevarmt. Det var en liten uppförsbacke och det blåser knappt. Ja. Åker vi förbi, åker förbi Safeway. Kom in på Wiggle, whatever. Ser tågen ut? Ja, det är lugnt. Här kommer den där också. Ja. Idag var det fint väder. Vilka vägar. Det här är finaste dagen. Car free day. Ja, igen. Ja, det är vi. Ja. Nu ska vi gå och hämta det andra handskyddet. Ska gå och hitta John. Inte John med H. John med N. Här måste det vara. Ja, så att det vart inget. Vi hittar inte honom idag. Tyvärr har han dragit redan. Ja, får ringa honom. Nej. Får ringa honom. Ja. Får kolla nu i mig. Bromsa på ett helt annat sätt. Nej, ramla. Ska precis bli det. Här ser vägen ut här. Stora fina vägar. Och det är som att åka på is nästan. Man bara glider fram. Ja, och så går det. Ja, skönaste vägarna. Riktigt coola träd. Vilken fart. Nu blir det high speed här. High speed. Jag bara fortsätta. Tillbaks vid vattnet och båtarna. Visst är det så? Oj, vilken utsikt det kommer här fram. Här är party också. Här. Här kan vi se osarna. Här är beachen. Nu ska vi se här. Kom fram till stranden här på SF. Ja, det där blir också bra. Och vid havssidan ser det ut så här. Ska du ta fart nu? Där. Här flyger du fram. Du flyger fram längs stranden. Det kommer en kugghjul där uppe. Ja. Det kändes det där då? Så här ser ut när man är helt slut. Ja, vi har åkt upp för värsta uppförsbackarna. Ja. Ända från västra sidan. Ja. Mot havet där. Ja. Nu är äntligen uppe. Nu är förhoppningsvis blir det nedförsbackar. Hundbajs. Ja. Hästbajs. Okej, nu blir det i alla fall nedförsbacke äntligen. Nedför. Äntligen kan vi softa lite här. Äntligen. Ja. Och sen är det kul, det är ju liksom, det händer saker runt omkring också. Ja, vi åker inte själva. Nej. Här åker man på vänster sida ibland när man cyklar. Ja. Jag heter bara på favoritstället. Vad heter det? 50-54. Mitt, någonting. Mannis. Ja, nu är det dags för lite mat här. Chicken, pork and beef. Och en massa böngrejer. Nej. Vad tycker du om den här kolan då? Ja, det är jättegod. Ja. Världens bästa. Favoritkolan. Ja, världens bästa kolan. Public parklet. Alla har rätt att sitta här. Här kan vi byta om till inlines. Nu ska vi till Safeway. Fast inlines sen så drar vi. Yes. Nu är vi klara för idag då. Ja, vi är klara för idag. Ska vi gå hem och sova?
Ja, ingen mer inlines. Någon mer. Det räcker. Ja. Ska vi prova en då? Jag provar en. Thank you. Jag hade fel. Det var 22 det blev.